Hej, det är Björne här. Välkommen till Gozzis gynekologmottagning. Jag satt med lappar och jag känner mig, och jag känner mig nervös. Men du var strax där, för du verkar vara, ja du verkar seriös. Jag kallar mig nu för doktor Gozzi. Han har diplomas för att vara duktig. Han smörjer in mig nu så jag blir fuktig. Ser det tiden mellan benen och han sa. Så kan du lyssna nu på råden, råden från gynekologen. Det pillar jag till när du särar på. Låt mig fingra lite här. Jag kallar mig nu för doktor Gozzi. Han har diplomas för att vara duktig. Han smörjer in mig nu så jag blir fuktig. Ser det tiden mellan benen och han sa. Så kan du lyssna nu på råden, råden från gynekologen. Det pillar jag till när du särar på de låren. Titta.